Tjena, tjena, kompare. Välkommen till ett helt nytt avsnitt av The Barnfinders här på kanalen. Ja, jag ska inte snacka så mycket mer. Vi ska se vad som finns i den här storage uniten som jag köpte förra avsnittet. Nu kör vi. Yes, vi köpte ju en storage unit i förra avsnittet och det är det här fina skjulet. Vi ska se vad som finns här i. Jag fick även reda på att man kan gå till den här lilla grejen här, Nico, och köpa skit. Då tänker jag att vi ska köpa en yxa, för då kan man slå sönder lådor, vilket är nice. Så då kan man få mer shit eller shit. Så vi går, jävlar, okej, vi går rampage, vi går loco, vi slår sönder allting. Vi är helt jävla, okej, den här gick inte att slå sönder. Vi går helt jävla loco här inne alltså. Recycle, alltså vi är ju miljömedvetna som sagt. Vi är med, okej, tap the transport. Shit. Undrar om man har all den här, kan man typ crafta grejer eller vad är frågan om, varför ska man ha all den här skiten? Smack, slå sönder den här bilden. Kanske var jättepersonlig den här bilden. Han kanske var jätteledsen på mig nu. Men I don't give a damn. Fy fan vad vi är duktiga på att recycla alltså. Helvete, alltså det var ju typ lättare att se vad man gör när man trots allt typ recyclar allting. Där, USA Route 666. Nice, kan vi ta den där också? Nej. Även fast det var en fetare tavla. Kan vi ta oss in här på något sätt? Verkar inte så. Vad har vi här nere då? It doesn't work. Man får inte röka här nere. Okej. Vi ska hitta någon pryl. Någon prylru. Där är skräp. Vart finns det prylar då? Där! Tur att jag inte tryckte mark the transport. Så då ska vi alltså gå ner här och ploppa in den där. Där, boom, boom, boom. Sesam öppnar. Nice. Okej. Okay. Bil. Fjäder. Men i och med att jag har köpt det här lilla placet, eller man ska säga, då lär jag kunna ta den där bilen. Vi kan! Men det kostar 150 spänn. Jag tror att det är värt det. Jag tror vi får mer för den där om vi skulle sälja den. Eller om vi kan använda den. I don't know. Det återstår att se. Wow! Värsta bullbaren. Kan vi slå sönder den? Okej. Okay. Nice. Gammal tank. Ah, nice. Bensin. That we do need. Det där är nog till mopeden som vi hittade förra avsnittet. Jag skulle tro det. Okej, okay, vi kan gå ner här under liften. Nice, vad har vi här då? My best tool. French wrench. Wrenchen, den är svensk. Det är en svensk uppfinning, den är inte fransk. Försöker fransmännen ta åt sig äran här för en svensk uppfinning? Nej. Skulle inte tro det, va? That's our invention. Kan jag... Nej. Där har vi V8-motorn! Som någon kund vill ha. Okej, okay, nice. En groda. Aldrig man behöver en schysst groda. Job item found. Nice. Jag har varit just brutalt skitnödig, men det blir bra. TV. Sälj. Bridge garage. All items collected. Nice! Let's head out. Nu ska vi be oss hem. Fan, det gick ju skitbra. Vi lyckades fixa alla collectibles. Kan vi slå den dig? Kommer säkert behöva all den här materialen sen. Tänker jag. Där ja. Så. Och ber vi oss tillbaka till The Barn. Nej. Till alla våra lilla place. Vår lilla kiosk. Leave the map. And back to workshop. Yes. Okej. Okay. Så där kan vi också bärga. Utan. Okej. Okay. Golden. Vi hittar inte guldskitpappret. Storage. Okej. Okay. Då trycker vi där. Boom. Får han lasta in allt och shit. Alltså han är kung. Hela bilen och allting. Så där lätt alltså. Galet. Okej. Okay. Vi ska maila. Så. Vi fick ju 480. Fan. 490 spänn har vi. Tror vi ska fylla på butiken. Och så gå och lägga oss. Och så öppnar den imorgon.
De här däcken tror jag inte att jag behöver av någon. Men vad fan, jag ska fastna i den där pelaren hela tiden. Om något speciellt syfte, utan jag tror vi kan sälja. Så är det färdig också. Däck och fälg. Men man kunde skulle jag ta bort den där jävla pelaren. Det kan jag inte. Fetaste stötdämparen. Oh ja. Jag bara visste att man skulle hänga den där. That's very weird. Fälg. Ska jag vara fin så här och ha värsta sorteringen. Så ska däcket ligga där under. För då blir det crisp. Kolla, kolla. Kolla vad snyggt. Sorterat Alabama. Vad är det mer för shit eller shit? En radio. En radio. Nej, jag har faktiskt listat ut. Eller jag fick reda på att när man håller där. Då ser vi att en halv ruta där. Det innebär att det är en medium size. Och då ska den antingen ligga i hyllan. Eller hänga på väggen. Och det är en medium wall shelf och den är en big. Så allting som är big som ska hänga upp ska vara där. Väldigt enkelt. Och den där lär ju vara fett big. Så då ska den bara... Och jag, den här ska ju obviously inte hänga på väggen. Så den ska ju vara på en sån här. Very, very obvious. Har vi nog mer? Där har vi en till medium grej. För vi har väl en plats till där. Boom. Nice. Frågan är vart bilen tar vägen, för den är ju inte här i. Och de här vet jag att det är lite special. Jag fick reda på. Man skulle göra med dem också. Men vi går och tar en nap. Let's hit the bed. Alltså inte hit som ett slå i den, men okej. Okay. Alltså det där är ju så konstigt. Loading screen när man sover på en gris. Why though? Wednesday 7:00. New mail. Vi öppnar butiken. Boom. Vad för kul. Okej, vi ska hitta den där. Accept jobb. Yes, men jag tänker inte, vi åker inte än, utan vi vill kika runt lite här. Hoppas på att det kommer. Där är bilen. Okej, nice. Kund. Tjo, du vill köpa fram bullbaren. Okej, boom. Inte 100% i skill, men ja. Inte lika bra som sist. Men jag bara ran. Ah, ja, vi gick plus i alla fall. $100. Boom, it's yours. Okej, tjena. Det var ju han som var med första avsnittet. Du vill ha stötdamparen. You will get the stötdampare for a very high price. I will deal with you. Och du, den där var ju on point. Alltså. 218. Boom. Nu är du fattig, din jävel. Så vi ser här. Upgrade gun. Den ska tydligen vara bra att ha. Då kan man... with upgrade gun you can customize your porn shop. Use it to customize shelves. Buy stations to clean. Den har vi här. Boom! 358 spänn. Men det är väl värt. I och med att nu kan vi ta de här som jag sa var lite äckliga. Typ den här. Nu kan vi sätta in där. Men nu kommer en kund här. Tjena, vill du köpa min varg? Får du. Om du går på den. Inte 100%, men okej. Okay. Nice. Och då ska man peka. Då ska man kunna göra rent de här som är äckliga. Men du ser ju äcklig ut, så... Fast jag har ingen medium. Jag har ingen plats för medium. Men vad kostar det att köpa? Medium, okej, 245. Ah, tjena, vill du köpa jävla? Eller ratten? Kan få köpa ratten. Om det går på mina små... Nej, hur fan kunde jag missa den där? Jävla nog. Men kan ingen bara rensa med medium chef? Vi köper den till. Why not though? Vart tog kissen vägen? Där är kissen. Let's sell the kisse. Vad är det mer för shit? Barbaran. Kan vi göra rent. Den shitiga Barbaran. Kom en kund. Jag står här ute och gör rent en Barbara. Han var ingen kund som kom. Han står vid bilen. Det är en liten ikon där under. Hej, vill du köpa bilen? Jag vill ha bilen. 1200 spänn. Sa jag att det var värt. Och boom. 120 spänn extra. Okej, nu sätter vi den här. Boom, två stycken jackpots. Boom, 300 spänn plus på den du. Eller ja, 1300 om man ska vara sån.
Nice. Ska fortsätta göra den här lilla barbaran här ute. Den kan bli så fin. Så. Och det här lär ju vara en big. Ska du ha? Ska du ha katten? Du är med sjuk jävel om du vill ha den. Riktigt sjuk är du. Men ja, jag ska inte dumma. Köpa vad du vill i min lilla pawnshop. Cool man. Ingenting mer som ska göras rent. Men de här grejerna. Det måste ju typ vara att man ska bort i garaget. Okej. Okay. Och bygga dem. Åh, vänta. Fan, nytt golv. Nice. Kunde varit en vägg också i och för sig. Typ där kanske? Nej. Assemble station. Det känns obvious. Köper den. Vi tittar på det sen för vi fick en kund. Fan, vi drar in pengar så du sjunger om det nu. Du vill köpa ett däck. Ska du få göra om du går på mitt lilla lurendrejeri. Okej, okay, okej. Okay. Mister Rastamän. Får du för den thumman. Den lilla thumman får du för. Ja, precis. Där har vi en. Då ska vi ha däcket också som vi hittar. Vi hittar väl en motor också? Ja, det gjorde vi. Så vi har både däck och motor. Där. Man kan inte springa längs som helst, vad tråkigt. Oj, nu är en kund här. Okej, det var framhjul. Jag tror det var bakhjul. Vad vill du köpa då? Vill du också ha däck? Fan, gör alla med sina däck. Så länge inte var i bra skick i alla fall. Hittar de ju en barn, fine. I don't give a damn. Köp vad du vill. Köpa vad du vill i min pornshop. Där är motorn. Fy fan. Avgas och allting redan monterat. Smidigt. Smidigt. Nice. Jag måste ha motorbike. He's ready to... Okej, okay. Rastaman är här igen. Kära Rastaman, vill du ha mer däck? En radio. Fan, ska du bompa a Bob Marley? Nice. Eller Mattis Yahoo kanske. Jag vet inte, det beror på vad du gillar för reggae. Men det syns ju inte för att vara för, liksom så här. Lite för fördomsfull, men jag skulle tro att han lyssnar på reggae. Okej. Okay. Item assembled. Nice. Ska jag typ sälja den här då, eller? Clean area from overlapping items. I don't get it. Kund. Tjena, berra. Nästan. Okej, okay. Boom. Fan, vi blir ju rika på det här. Men hur... Hur säljer jag den här då? Det var här kanske. Vi kanske ska in i butiken. Känns ju lite skönt. Och var det där som lät? En tjuv! I fan i mina grejer. Ska du ha Barbara? Du är konstig du. Du får köpa vad du vill. Boom! Okej, men vadå? Ska jag ställa här? Okej, 600 spänn för mopeden. Okej, det är konstigt att man skulle ställa den där ute, men... Mister... Ja, du vill ha mopeden. Nice, det gick snabbt. Eller det kanske inte är en moped, det kanske är en motorcykel. Nu när jag tänker efter. Boom. Jävlar! Jag blåser i Alabama, alltså. Blir ju rika, alltså, som sagt. Vad har vi mer då? Grodan. Den ska bort till Assemble. Avengers. Assemble. Okej. Okay. I get it. Let's get it. Okej. Okay. Did you see anything suspicious? Nej, jag har inte sett någonting konstigt. Om du ska vara i min pornshop får du fan köpa någonting. Du kan ju inte bara komma hit och fråga massa grejer. Vem tror du att du är, liksom? Tror du att du är någon sån här special eller special? Okej, okay, det var en konstig grej. Ja, nu är det någon här. Ska du köpa däck? Klart du får köpa däck. Så idag jävlar har vi dragit in fetingpengar, alltså. Boom. 2230. Jävlar. Jag ska se, finns det någon mer maskin eller någonting vi kan köpa? Det var väl någonting mer här. Repair station. Kostar den? 800 spänn!
Ja. Okej. Okay. Jag kommer ihåg att den där... Fan vad det ska komma kunder. Okej, okay, det var mer konstigt. Köpte inte du förra däcket också? Kunde inte du köpa med det andra däcket på en gång då? Om den du skulle ha det? You're weird. Varför gjorde hon så här sign av att halshugga? Okej, okay, för jag kommer ihåg att det var en massa plåster på den här. Och jag antar att det innebär att den typ ska lagas. Boom. Nu då? Broken zone. Aha, man ska spamklicka. Fattar inte. Och då använder man de här jävla grejerna som jag hittade, tror jag. Ja, precis. Då använder man de här... jag slog sönder lådor och sånt. Så fick man massa skit. Och det där var en big, obviously. Okej, okay, tv. Ska vi laga en tv med en hammare? Trångt var det. Very, very trångt. Okej, okay, det är nytt att laga en tv med en hammare, men det blir bra. Vad är mer där? Där. Item repaired. Du är big, du ska vara där. Chef for big sized item. Ja, så. Nice. Då kan vi öppna butiken igen, för den lär väl typ stängas när du slipper items. Och då får vi typ stå här och vänta och bara... Hur kunde jag? Vänta, vad är det här? Kan vi byta väggar? Nice. Tegelväggar. Stiligt. Stiligt. Är det cyberpunk? Det var snyggt. Men dyrt. Köp det. Snyggt men dyrt. Du vill köpa tv. Du ska få köpa tv. Men det gick inte att muta dig. Du är en envis jävel. Cool man. Det här floor. Cozy. Vad för fint golv här inne. Det där trägolv. Det är snyggt. En jävla cyberpunk. Jag kan ju inte ha mörka väggar och mörkt golv. Det går ju inte. Vi kör så där. Boom. Nice. Nu har jag en mys. Åh oh, jävlar. Står jag med en yxa i nacken på dig. Och så känner jag jävligt trygg. Då är det bara den där jag har kvar idag. Fan. Det börjar se mysigt ut här inne. Kan vi uppgradera så hyllorna ser bättre ut? Kan vi? Fick inte ens någonting där. 380 spänn. Och istar allting. Men det ser bra ut. Jag hade ska kolla vad det är för uppdrag vi har. Har jag inte. Lura han som fan. Han ska bygga bensinmack. 272. Ska vi kika uppdraget? Vi hittar den där. Quiet Woods. Why yes. Okej, okay. Men det får vi faktiskt ta i nästa avsnitt. För det var allt för denna gång. Och glöm som sagt inte 1000 likes. Lika med ett nytt avsnitt. Så får ni faktiskt ha det så fantastiskt bra. Så hörs vi nästa avsnitt. Tack och hej. Oh yeah.